Tjena Linus, det är David. Du, jag hörde om det här med dig och Carolina. Att ni ska separera. Ja, fy fan, den är aldrig kul. Men jag tänker som så här. Du får ledigt den här veckan. Så får du låna nycklarna till min och Yvonne stuga upp i fjällen. Så tar du en vecka och vilar upp dig. På lite frisk luft och kommer bort lite. Låter väl bra? Säger vi så. Tack, hej. Det är du som är Linus, va? Ja, det stämmer. Varsågod. En välkomstgåva. Ja. Tack. Tack så mycket. Vem är det från? Jag är från oss. Oss? Vi är allihop. Ja, tack då. Tack ska du ha. Och välkommen. Hej. Hej, hej. Gick resan bra? Ja då. Ursäkta, känner vi varandra? Jajamensan, Svea heter jag. Mm. Hej, så roligt hej, att du är här. Trevligt. Mm. Hur länge stannar du? Bara en vecka. Bara en vecka? Herregud. Iris, inte skrämmas på det här viset. Kom hit. Hur gammal är du? 32. Det är ganska gammalt. Jag är bara 12. Okej. Okej. Snygg fart. Själva fan. Hört mycket om det, Linus. Okej. Något bra, hoppas jag. Jaha, ja. Det var ju trevligt. Är du snabb, eller? Ja, det är jag väl. Hur snabb? Medel. Ja, du springer. Själv, eller? Inte just nu. Nej. Nej, det är förstås. Okej. Hej då. Hej då. Ja, men jag har det rätt bra. Jo, men det var skönt att komma iväg lite. Jo, men de är trevliga. Lite udda, men vem är inte det på landet? Nej, Carolina har inte ringt. Kan du sluta? Snälla, sluta fråga. Men därför att hon vill skiljas, mamma. God kväll, Linus. Vem är du? Kom du hit? Ta det lugnt. Jag heter Alva. Ta det lugnt. Kom inte nära. Jag vill bara... Kom inte nära, säger jag! Jag vill bara prata, jag behöver din hjälp. Min hjälp? Att ta mig härifrån.
Du kan ju inte säga att mitt liv är i fara och sen inte berätta hur. Det är bäst om du inte vet. Men... tro mig. Du måste lita på mig. Kan du göra det? Jag vet inte. Du bröt in i mitt hus och skrämde skiten ur mig. Så spontant känner jag... Men jag kan inte säga mer än så här. Om du inte lämnar nu så kommer du aldrig ta dig härifrån levande. Det kan jag lova dig. Okej, visst. Vi säger att du... att du talar sanning. Och att jag är i fara. Varför ska jag ta med dig då? Du bor ju här. Den här byn har en beskyddare. Vi står alla under hennes beskydd. Det gjorde även jag fram tills för några veckor sedan. Jag vet inte hur och jag vet inte varför. Men jag vaknade en morgon och var fri. Då förstod jag att hon inte alls har beskyddat oss. Utan att hon har använt oss. Styrt oss och kontrollerat oss. Jag har sett saker som ingen människa skulle behöva se. Tar du dig härifrån, då kommer de förstå vem det var som hjälpte dig. Så kommer de förstå att jag inte står under förtrollningen längre. Och då är det över för mig. Fattar du? Bra. Men jag kan inte åka än. Hämta mig imorgon, där du körde förbi mig häromdagen. Minns du var det var? Alva? Alva? Är du okej? Vad har hänt? Hör du mig? Så är du här. Vad fan är det som händer? Vad har du gjort med dig? Du blöder ju. Jag vet. Va? Kommer snart. Du kan inte stanna. Men det är helt sjukt. Myktir Narga. Du bara står där ju. Du måste följa med mig, du kan inte sitta här. Kom. Men vad fan var det där egentligen? Ta det sen, kör bara. Men tänkte du berätta för mig att hela byn är en enda stor bördarsäck? Det är inte mord. De offrar. Ja, det låter som mord i mina öron. Det var nog inte mig då. Stanna bilen! Va? Stanna bilen! Nej. Stanna, sa jag! Fan.
Alva, vad hände? Är du okej? Jajamensan. Vad gör du? Vad är allt som du ska? Vad håller du på med? Hör du inte hur hon kallar? Alva. Det är för sent. Miktir nalgast. Miktir nalgast.